Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom formell, värdetabell och graf. Ska vi titta på begreppet formell. Till exempel, jag har en formell så här. Y är lika med 4x minus 3. Det är en formell. Och jag kan använda värdetabell på den. Och värdetabell säger så här. En tabell där värdena samlas på detta sätt. Alltså, vi ska... Om vi räknar till exempel vad det är när x är 2 till exempel, så kan vi hitta en koordinat. Sen när man prickar den på koordinat, inte på i koordinat, så gör vi en graf. Ska vi titta då? Okej, så kom ihåg att jag har y är lika med 4x subtraherat med 3. Är det där? Ja, okej. Då har jag brukar göra så här, x. Y. Och då har jag till exempel när x är 0 så har jag här 4 multiplicerat med 0 subtraherat med 3. Och som en y är det. Då har jag 4 gånger 0 så har jag negativ 3 där. När x är 1 till exempel så har jag 4 multiplicerat med 1 subtraherat med 3. Så får jag 4 minus 3 är. Och sen när jag har 2 till exempel, då har jag 4 multiplicerat med 2, så tar jag med 3, då får jag 5. Så jag har koordinaterna 0 och negativ 3, 1 och 1, och sen 2 och 5. Vill ni ha mer så det gör, ni kan bara räkna. Men jag ska bara visa, när man gör i grafen så gör man, här är origo, här är det x, här är y. Och sätter man koordinaterna i en prick. Så 0 och negativ 3 finns här. Och 1 finns där. Sen har vi 2 och 5. 1, 2, 3, 4, 5, där. Som ni ser, de hör till samma linje. Så det räcker med att ha 3 för att göra graf. Egentligen det räcker med 2 också, men för att vara säkra. När det ser ut så här. Okej? Den annan, om det ser annorlunda ut, till exempel. Här vi den här. Linje står på taket av en skyskrapa. 100 meter över marken till exempel. När hon tappar en ring. Efter tiden x sekunder befinner sig ringen i meter över marken. Och har vi den här formen då. Vi skulle ställa upp en tabell. Så har vi x och y. Vi skulle börja med 0, 1, 2, 3 och 4. Så har vi 100, så det är 5, multiplicerar med 0 och upphöjt till 2, så får vi 100. Och sen har vi 100, så det är 5, multiplicerar med 1 och upphöjt till 2, så har vi 95. Och så 100 minus 5. Här är det 100, så det är 5, multiplicerar med 2 och upphöjt till 2, så har vi den här är 4, multiplicerar med 5, är 20. Då har vi 80. Och då har vi 100. Subtraherar med 5. Multiplicerar med 2 upphöjt till 3. Nej, 3 upphöjt till 2 menade jag. Det är tvärtom. Så är 9, 45. Då är det här 55. Och då har vi 4 då. Då har vi 100. Subtraherar med 5. Multiplicerar med 4 upphöjt till 2. 16 gånger 5. 16 multiplicerat med 5 är 80. 80, då här är det 20. Så om vi har 1, 2, 3, 4, 5 där då. Utgå från för att rida en graf så har vi den första 0 och 100. Som vi säger att det är 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80.
någonstans där. Okej. Där är det. När det är 1 så blir det 95. Så i mitten där. När det är 2. Och det är 80. Så är det. Sen när det är 3, det är 55. I mitten där. Så. Och sen är det 20. När det är 4. Fyra. 20. Här är det. Så om man gör så. Den ser ut så i alla fall. När det är 5. När det är 5 så det blir en negativ ju. 25 gånger 5, 125. Så det är inte bra. Så. Ser ut så här grafen. På vilken höjd befinner sig ringen efter 2,5 sekunder? Så har vi 2,5 sekunder där. Så är det ungefär 20, 30, 40, 50, 60, 70. 70 meter om man ser här då. 70 meter. Efter hur lång tid är ringen 40 meter över marken? Så har vi 40 meter där. Där. Det är ungefär... cirka. Här är cirka. Här är cirka också. Nu blir det 1, 2, 3,5 sekunder. Mm. En annan exempel som finns i er bok är y är lika med 4x minus 3. Vi skulle räkna y när x är lika med 2. Så har vi y är lika med 4 multiplicerat med 2. Så tar vi med 3. Så y är lika med 8 minus 3, det är det 5. Så när x är 2, y är 5. I b då, ser så här. Vi skulle bestämma x, alltså x som vi skulle räkna när y är 25. Så vi ska använda samma där. Y är lika med 4x minus 3. Så y just nu är 25 är lika med 4x minus 3. Ser ni att den här är en ekvation så det kräver ekvationslösning. Så har vi 3 plus 3 där plus 3. Så är 28 är lika med 4x. Dividerar vi båda led med 4. Så har vi x är lika med 7. Här är ett annat exempel. För vilka x-värden på linjen är y mindre än 4? Så vi ska titta på y mindre än 4 här, så jag har den linjen som ni ser där. Och då x på den. Här är det x på den lika med 1. Och sen ser ni att här är det 3 redan. Och här är det 2. Och sen bara mindre och mindre. Det vill säga alla x som är större än 1. Då den ger y mindre än 4. Alltså... här till exempel x där. Så har vi någonstans där. Och det är 3, någonting. Så alla x som är större än 1 ger mindre än 4 för y. Så jag har gått igenom det då. Alla uppgifterna i boken och lite egna exempel så också. Men jag hoppas att ni har lärt lite. Och jag ska lösa alla uppgifter i boken. Så jag hoppas att ni hänger med där också. Ha det bra.